Medan fleste bygnar sujas vi fraflyting, fölkatalet i Vavun vokser månande sujan i undersjårtunneln kom. Vi har vidtjatt Toto og Ola, som middelmånko innflytarne i øytene. Tjonen Ole Hansen og Tauta Klakstøyen bygger med vei som vi ser noen herre og karre som er tjej og trojene gamle. De er flott urgått og til medvoks for jeg var nærmest arbeidsplassene til Ola, som starves til alle fyrtøkene Luna. Vi har fått en vel tid, og det gjør vi faktisk fra første dag. Vi har fått noe av vel. Meldtidgen i Vavnum, og her godt å være til familien, vil jeg sagt. Her alle hensler, alle møller. Her vi til en parstid av Monko som er årsøkken til folkavvokstrene, var et nevn. Her den sørste dag vi har stått til her, alle første skolen. Som åtta de fav och ötsen land någon växer falkatel i ötna. Så genom Vavatunneln lagt upp i 2002 är falkatel i Mövaje och Sandavaje som i det är Vava kommuna växer vid 218 falkon så falkatel i det är 1904 falk. Alltså det är det här kött att flytta sig ur Vavn och in till Götter och till Havnar så infrastruktur vi har nekva att säga att det lagt att flytta sig innan det är bara menar. Så det här är nekva att säga just. Våga kommunen har gjort nekk på sjur å skaffa gauar omstøvel og utbyggvarna. Tvore nødje badnagerar bygder for tilsammans 3 millioner kroner. Øyne Møvveie og Øyne Sandavveie. Utstyrkingar gjørtar, nødje spæleplås og nødje græsløyje lagt av vattlenar i Sandavveie og i Møvveie. Øyne vil nekk gjørs på sjur å frykka bygdenar. Og just det at nekk tilbyr til familier gjør det veldig lettere til Ola Hansen i familiene, da stod jeg skulle tekes om man flytta og gjøre bygd. Vi er det valgfolk framme i år. Ja, det råkner vi. Vi tror oss overklart vel, ja. Det råkner vi. Det skal nekk til åren vi får hinne med etter. Og til landet fast, så la vi kunne køre i kjøkken tunnelene. Så det er ikke på det. Oi, Sandavaje fyrreger det seg til Vestlandstevne. Ok. Nu vet jag inte hur snäggt Västernstävnen gäster kommer, men att det visst här åtta vi uppe till fler som tog och hinner Västernstävnen gäster kunde vi inte. Är så? Jo, det är det till början. Det är det läxta trätt och som vi såg i Inslanden så borde det vara näggt gäster att komma igång gott. Ja. I alla fall är det som sannas tog och arn är näggt vi kommer till öppna. Vi vet att det inte är hur snäggt gäster är kommer här till att vi inte, men vi såg inte näggt batar här för någon. Men det ska vi snacka om till Falkavaxtor, och Falkavaxtor är Östny och i Sörvaje. Tack om vi lyckas lägga att träta inslagen. Men vi har Albert Ellefsen, borgarskjöra i Våga kommun och i Sundhagen. Albert, hur är det att vara borgarskjöra i kommunen och ta här Falkavaxtor är och vi tar det bara om fraflytning? Är det stanna? Ja, det är helt fantastiskt. Alltså, vi gläder oss om kvantar kvar från borgarläxa träta. Och jag har blivit här alla frakt kvar lära morgonen färra och köpsomtakarna och tjej på blöjorna. Och ett av första hittet är några föringar där vi är i Vikny. Det är det glädjaste om och vi har gått omstånd och vi har byggt större badnagare så vill jag helst häva att folk flyttar till. Vad tryckning är det för dig att ta läxa trätt vid Falkö? Ja, det heter en tryckning först och främst är att kommunen blir större och det kommer fler pengar i kommunenkassan både nu och kanske också sätt. Men till vi kräppar här i samfällandet, hur ska det bli mest av Västervalen? Alltså jag vill säga så att det är inte någon generell kreppa i Vavon, men det är personliga kreppor i Imskan Heim om vi att folk är arbetslösa och en arbetslös är en arbetslös för negativ. Till det var just valt att göra nekvar ullöver och kanske blöjt vidare. Hur hade du valt det? Våra kommuner är, eller här är inte stor arbetsplats. Vi har haft läkare som är lucka och kovande lucka över och det är arbetslösa som vill leva av det. Det är som lever lite grann om kommunerna, Kottlafyr, Västmanna, Havnerna och Flåa eller Sörja. Och jag tror inte att vi ska kunna satsa på att det blir det virgen så folk verkligen vill bygga här i dessa kommuner. Tack för det först, Albert Ellefsen. Men det är inte bara Lothar i Dullvisen här att det blir det blir det virgen. För framman stannar Nekvar avbjörngar för våra kommuner och det är inte helt avkäpris för borgaren att ullövna skulle göras. Våga kommunen har tyckt en parsta skolan av Giljanes i nyår till en vad som funktar av soppe. Nutje skolan ska sända klarare höst i 2013 och kommer att kosta mittlen 50 och 30 miljoner kronor. Östnen ska omfattande arbete göras vid klackvidskiftene och en fler i utstyrningar skulle göras. Hette visar att kommunen för skilt 140 miljoner kronor kommande år och kommunen för hacka skattaprocentet från 22,5 till 23,5 årene. Så større trøst vil lagt av herrene til borgerne kommende tøyene.
Albert Edafsen, tid pata kan ikkunna skuld kommande år som to skal vi mett kanskje være 40 millioner kroner og til få 30 millioner kroner inn i skatte. Her har tid ra at klare til å komme på en Ja, jeg møter vi da ra, så følger han det hermelig at skatteren skal opp og til det ærsten gjerne kommuner og land som har utført som stå og til det kanskje Klaksvåg, Nes kommune og Rundager kommune og tar hakka 70 skatteprosent enn at og spart til raksten og til jeg møter jeg at vi kunne ærsten klare de neste 5 årene. Och så klarar lacka skatteprocenten att ta. Men hur kunde klara det kunna sitt tid att bruka bäst tacka ett första år över till 3 miljoner barn och är det trusch ganska till skola och att det ska hållas vid lycka och inte är det över som det har gjort och raxen ska till och sen hur kunde klara det kom? Ja, det är mycket byggningar som är byggt nu. Det är en ägg bojligare raxen än det gamla till det första och Ja, vi tänker att hur kunde det klara den där raxen att det just något över med landa gett 3 miljoner till skola och 3 miljoner till barnagär. Detta ska vi lugga allt alltså och några raxer ska till. Hur har precis skulle det klara det? Ja, så rattlar så vi då just nu till ET att vi möter till att vi inte har någon över med gera utan land och vi tackar möter vi klara halta kommunen vill lugga och här var så mot tjänas som vi det hade. Men vi klarar, jag ser Charlton Falkavox, vi klarar här ser skattebarn som är här att betala skulden ner. Nej, jag vill längst av flera. Det är så att säga att i förrän är en skattarkipan här och det är cyklande folk i Gulland och vid Diss och Fasskipan. Inte till kommunskatt. Och jag kan gott också vara att i kurser så väl att vi finns inte ändegåld från landstorn. Det blir utgärna med kommunerna i förr. Hur ska det göra sånt konkret? Ja, det är inte att säga, men det är inte att förhandla så gott till. Men jag håller det till rätt för att gå och förhandla om det alls. Så du får alla där kanske i dialog med landstyret och få så pengarna? Jag tror kanske att borgarsjuren till att få mer pengar i kassan och bruka mynden till allt det som är. Tack för Albert Ellersen och Gava. Nästa sen då. Jag heter oss Tervid Hutt och här västerifrån. Vi suttit här att eller vi suttit inte faktiskt som vi kom ner igen. Stävna blev sett för en gående tumma eller gör lött och så gärna. Så vi sätter på attra till Tickon i Havn. Jo, tack för det här Kaj Johansson ur Sandavajen.